Vecka 10. Uppståndelsen. Tidigt på morgonen efter sabbaten, medan det ännu var mörkt, kom Maria från Magdala ut till graven och fick se att stenen för ingången var borta. Hon sprang genast därifrån och kom och sa till Simon Petrus och den andra lärjungen, den som Jesus älskade, ”De har flyttat bort Herren ur graven, och vi vet inte vart de har lagt honom. Petrus och den andra lärjungen begav sig då ut till graven. De sprang båda två, men den andra lärjungen sprang fortare än Petrus och kom först fram till graven. Han lutade sig in och såg linnebindlarna ligga där, men gick inte in. Simon Petrus kom strax efter och han gick in i graven. Han såg bindlarna ligga där, liksom duken som hade täckt huvudet men den låg inte tillsammans med bindlarna utan hoprullad på ett ställe för sig. Då gick också den andra lärjungen in, han som hade kommit först till graven, och han såg och trodde. Ännu hade de nämligen inte förstått skriftens ord att han måste uppstå från de döda. Lärjungarna gick sedan hem igen. Men Maria stod och grät utanför graven, Gråtande lutade hon sig in och fick då se två änglar i vita kläder sitta där Jesu kropp hade legat, en vid huvudet och en vid fötterna. Och de sa till henne ”Varför gråter du, kvinna?” Hon svarade ”De har flyttat bort min herre, och jag vet inte vart de har lagt honom.” När hon hade sagt det vände hon sig om och såg Jesus stå där, men hon förstod inte att det var han. Jesus sa till henne. ”Varför gråter du, kvinna? Vem letar du efter?” Hon trodde att det var trädgårdsvakten och svarade. ”Om det är du som har burit bort honom, så säg mig var du har lagt honom, så att jag kan hämta honom.” Jesus sa till henne ”Maria!” Hon vände sig om och sa till honom Rabboni. Det är och betyder mästare. Jesus sa, Rör inte vid mig, jag har ännu inte stigit upp till min fader. Gå till mina bröder och säg dem att jag stiger upp till min fader och er fader, min Gud och er Gud." Maria från Magdala gick då till lärjungarna och talade om för dem att hon hade sett Herren och att han hade sagt detta till henne. På kvällen samma dag, den första veckan, satt lärjungarna bakom reglade dörrar av rädsla för judarna. Då kom Jesus och stod mitt ibland dem och sa till dem, ”Frid åt er alla.” Sen visade han dem sina händer och sin sida. Lärjungarna blev glada när de såg Herren. Jesus sa till dem igen, ”Frid åt er alla. Som Fadern har sänt mig, så sände jag er.” Sedan andades han på dem och sa, Ta emot helig ande. Om ni förlåter någon hans synder, så är de förlåtna, och om ni binder någon i hans synder, så är han bunden.” En av de tolv, Thomas, som kallades Tvillingen, hade inte varit med när Jesus kom. De andra lärjungarna sa till honom:" Vi har sett Herren.” Men han sa, ”Om jag inte får se spikhålen i hans händer och sticka fingret i spikhålen och sticka handen i hans sida, tror jag det inte.” En vecka senare var lärjungarna samlade igen och Thomas var med. Då kom Jesus, trots att dörrarna var reglade, och stod mitt ibland dem och sa ”Frid åt er alla!” Därefter sa han till Thomas ”Räck ut din hand och stick den i min sida. Tvivla inte, utan tro. Då svarade Thomas, min Herre och min Gud. Jesus sa till honom, du tror därför att du har sett mig. Saliga de som inte sett, men ändå tror. Johannes evangeliet kapitel 20, vers 1 till 29. Den här veckan läser vi tre berättelser som inträffar samma dag den första dagen i veckan. Alla berättelserna handlar om Jesu uppståndelse. Det är Johannes och Petrus som springer, springer till graven och ser att den är tom. Det är Maria som möter Jesus men inte riktigt känner igen honom förrän han säger hennes namn och det är mötet med Thomas som tvivlade. Alla dessa berättelser beskriver den mest omvälvande händelsen i historien, Jesu uppståndelse från det döda. Dag 64. Är det verkligen viktigt att graven var tom? Vad hade det gjort för skillnad om kroppen hade legat kvar i graven? Är inte frälsningen en andlig sak och kroppen mer av ett, ett skal eller, eller till och med ett fängelse? Gång på gång betonar evangelierna betydelsen av den tomma graven. Kroppen var borta och lärjungarna blir alldeles förvirrade av upptäckten. De vet inte riktigt vad de ska tro. Varför betonar evangelierna betydelsen av Jesu kroppsliga uppståndelse? Svaret är att Jesu kroppsliga uppståndelse är ett tecken på den fullständiga frälsningen. Kristen tro är inte bara en tro på en andlig upprättelse. Det är också en tro på ett fysiskt upprättande. Materien är inte ett problem i kristen tro utan en del av Guds skapelse och en del av den värld som Jesus kom för att frälsa. Den tomma graven och den uppståndna kroppen är ett tecken på vad frälsningen kommer att åstadkomma så småningom. Den är ett tecken på vad Gud kommer att göra med oss än så länge är frälsningen en inre erfarenhet, en andlig upplevelse. Men ibland händer det också att Gud rör vid människors kroppar och fysiska situation. Jesus botar sjuka och rör vid trötta kroppar så att de får ny kraft. Detta är ett tecken på den framtid som Jesu uppståndelse är ett löfte om. Nämligen att frälsningen till sist ska omfatta hela den verklighet vi lever i, också den rent fysiska. Andlig övning. Tacka Gud för att frälsningen en dag också ska omfatta den fysiska verkligheten helt och fullt. Gud välsigna dig idag.